Besvikelse såklart att vi inte tar med oss poäng härifrån, åtminstone. Tycker att vi i första halvlek gör det helt okej. Vi driver på spelet, kanske lite långsamma i vissa sekvenser av spelet, men driver på spelet mot ett lag som är väldigt välorganiserat. Icke att förglömma att det finns målchanser för Halmstad. Det finns nickar från rätt bra lägen och framförallt matchinledningen är ju det som första som händer i matchen. Är vass från dem, men vi har ett par avslut kanske från mindre bra positioner, vilket är också lite vårt problem, att vi inte liksom kommer till de här riktigt heta målchanserna. Jag tycker spelmässigt så att vi driver på det på ett sätt som i alla fall tilltalar mig och som ger oss lovande möjligheter att fortsätta så in i andra halvlek. Men sen kommer det där 1-0 målet på en fast situation som är psykologiskt väldigt tungt, sista som händer i första halvlek. Besviken över att vi släpper in ett sånt mål i det skedet. Och sen är det klart att då förändras ju lite förutsättningarna för matchplaner och så vidare när vi går ut i andra halvlek. Spelarna försöker, vi försöker med några taktiska justeringar för att komma in i fler lägen. Halmstad starka försvarsmässigt, starka på att få fram bollen från sitt låga försvarsspel och binda bollen och etablera spel. Så det är inga lätt motståndare att spela mot. Men vi gör inte mål och det är det som gör att vi inte kan vända det här 1-0 underläget till någonting annat och att det blir förlust. Så det är väl min sammanfattning, så får vi väl ta frågor därefter. Tack. Tackar. Vi låter Magnus ge sin syn på saken. Magnus. Tack för det. Visst att det skulle bli en tuff match, men vi AIK har ju ett lag med mängder av bra spelare och en mycket duktig tränare. Och som spelar förhållandevis likt oss själva. Vi sätter vår matchinledning på ett perfekt vis. Första minuterna är precis som vi hade skissat på från början. Vi hade klart kunnat göra mål också efter 20 sekunder. Men vi sätter inledningen bra. Det ger oss styrka och kraft. När vi känner att vi kunde komma så bra in i matchen. Det blir sen en halvlek där initiativet växlar mellan AIK och oss. Vi har de största chanserna i första halvlek. Det är Stefanellis skott utifrån som smiter över som är AIKs chans. Medan då vi har Thomas Bartsches lite snabbslagen frisback, bra läge. Vi har också en nick som Bartos var inne på där. När AIK har bollen så är vi bra att flytta oss. Vi är väldigt bra att hålla dem utanför oss. Vilket gör att bollarna in som AIK slår kommer utifrån ställen där vi kan tänka oss att de kommer ifrån och som vi är rustade för. Ett hårt jobb från alla 10 utespelare plus målvakt för att lösa den uppgiften. Otroligt lojalitet till matchplan och till arbetsuppgifter. Så får vi lite tryck i slutet av första. Har en väldigt bra period där egentligen. Sista 10 i första som sen mynnar ut i den här hörnan som mynnar ut i inlägget som mynnar ut i bollar in igen och till slut så Ante som då dyker upp bak i stolpen, smart som han är, och efter att ha hunnit 2 situationer där innan så är det gynnsamt för oss och ogynnsamt för AIK att gå in med 1-0 i paus. Andra halvlek så präglas av att AIK sätter, som vi upplever, lite högre press på oss utifrån, säkert utifrån resultat. Några gånger så slår vi den långa bollen utan att vi får upp laget, vilket gör att vi får AIK över oss igen. Det finns en sådan period, men vi krånglar liksom oss ur den och får längre bollinnehav igen och förflyttar spelet igen till AIKs planhalva i perioder. Sen på slutet blir mycket tillägg och så vidare. Hittar någon extra minut också som jag inte vet vad han fick från Wolf, men så kan det vara. Men vi reder ut det. Det var egentligen en eller två stora möjligheter för AIK. Mer var det inte, även om det fanns liksom ett visst tryck. Så att, väl genomför match från vår sida. Vi använder våra resurser, allt vi kan och klarar och genomför matchen väldigt bra. Boman startade ju här nu och var länge sedan han startade en match och jobbade ju sten och förlaget. Till slut så fick han väldigt, väldigt raka ben
Så att då var det att byta, så satte vi in en snabb Alexander Johansson som gav oss lite syre i det läget. Det gjorde att vi kunde också springa ifrån och en spelare som AIKs mittbackar inte hade stött på tidigare. Det är lite överraskande kanske av hans snabbhet. Och sen så kom ju Totti in för Kron och vi tar in Berra alls på slut för att spela till egen box. Så att, ja, givetvis då, välbehövlig trea. Vi har presterat bra i många matcher, men utan att få sätta liksom pricken över iet. Så att det känns ju bra att vi fick göra det idag mot en väldigt duktig motståndare som fortsatt kommer att vara med och slåss om det här allsvenska guldet, det är helt säkert. Tack. Frågor till någon av tränarna? Bara förstås som vi börjar med Stefan Elgin här, hur är det med honom? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte haft möjlighet än att få någon statusrapport på honom. Återkomma med det. Vi tar det vidare. Filip inbyts eller utbyts. Blev han hämmad av den tacklingen i straffområdet eller var det något annat som gjorde så att han fick kliva? Det är hög sannolikhet, jag vet inte, men det är väl rätt hög sannolikhet att det var just den tacklingen som gjorde att han inte kunde fortsätta. Bartos, ni har varit väldigt starka på hemmaplan i år, men åter tufft bortaplan. Vet du, går du peka på någonting som gör att ni inte riktigt får till att få bortaplan? Nej, men det tycker jag att vi har pratat internt om olika saker. Och en del är väl att det har skett oftare på hemmaplan skulle jag tro att vi har tagit ledningen. Och då har ju liksom, då ser ju matcherna annorlunda ut. Och på bortaplan så har det nog hänt ofta att vi har släppt in första målet. Och då blir det en annan typ av match. Men det finns detaljer i spelet som ingenting som vi uttryckligen säger att vi ska göra annorlunda på hemma respektive bortaplan. Det vi har pratat mycket om, det är att få bättre matchinledningar på bortaplan. Att liksom kontrollera matchen, etablera spel på motståndarens planhalva. Bortsett från den här minuten som Halmstad kommer ut i och skapar faktiskt inte bara ett läge utan två lägen, vill jag minnas. Så tycker jag ändå att det liksom vi kommer in i matchen på ett bra sätt, men vi kan ju inte liksom sätta det momentumet i matchen att vi har två avslut emot oss första minuten. Så. Men vi får jobba vidare. Det är väldigt kort tid kvar av säsongen nu och vi måste hitta tillbaka på vinnarspåret. Hur ser du på era chanser nu vid guldstriden efter den här matchen? Ja, alltså den här guldstriden är ju lite speciell på det sättet att vi har liksom lag, det känns som att lag har räknats ut varje vecka i det här. Jag tycker man ska bara fokusera på sig själv och försöka göra sitt jobb. Och får vi se hur långt det kan räcka. Det är fortfarande 12 poäng kvar att spela. Någon mer fråga till någon av tränarna? Magnus, det är en tuff seriematcher som väntar här i slutet mot toppkonferenten. Det är laget i toppen, guldstridskandidater. Hur ser du på schemat där framåt? Mycket stimulerande. Vi har gjort egentligen uteslutande en bra prestation mot topplagen. Och hämtat merparten av våra poäng i den typen av matcher. Så det har passat oss väldigt väl. Vi har fått ut väldigt mycket av laget i den typen av matcher. Så att vi trivs med det spelschemat. Förresten glädjas extra med att det var Andreas Johansson som fick göra målet idag, ja, som hade gjort ett antal matcher. Ja, det får vi göra. Det är ju en fantastisk kille. Alltid på omklädningsrummet, på träningsplan, på resor, på match, som alltid skjuter in allt man har i det vi gör. Och är ju fantastisk att ha i truppen, i laget, i klubben. Och för oss ledare är han ju en supertillgång. Alltid så att han får göra det som alltid, presterar jämnt och bra. Så är det ju, nej men det undrar jag verkligen. Man pratar ju alltid om att ni släpper in så få mål. Och nu när en mittback går upp och smittar upp och petar in matchen sen, är det ett alternativ att slänga fram nu i de här matcherna också? Ja, det kom ju av en fast situation och då har vi Anton en uppgift där. Han är ju lite lurig, han brukar göra en
på 3 mål per säsong. Ofta dyker han upp på bakre stolpen. Det är liksom hans uppgift att läsa. Och så han är ju det smartaste spelaren till att se var bollen ska ramla ner någonstans. Så det är liksom ingen slump. Men det var ju första. Men kanske blir fler. Vem vet. Bartos, Nordfeldt var inte med idag. Hur ser det ut med honom inför nästa match? Det finns, tror jag, kanske en 50-50 att han kan vara tillgänglig nästa match, ska jag säga. Tycker jag ändå ser vi som kommer in och gör en bra match.